Alltså, vad är det där för skomakarlogik? Ja? Stolt och jag tackar inte och ändå inte stolt. Din lilla vän, stolta dig lagom! Nu är du så god och pallar väg till kyrkan på torsdag morgon med din paris. Annars jävlar så släpar jag dit dig på en bödelkärra! Utan din grönas, din slinka, din bleka fan! Vad tar du åt dig? Nej, nu inte! Snälla fan! Jag ber dig på mina knän, lugna dig lite, får jag säga något? Åt helvete! Ditt största lilla luder! Du ställer upp på torsdag, fattar du? Eller kom aldrig mer för mina ögon! Nej, svara inte! Tyssa! Det kliar i fingrarna. Vi tyckte Gud var knusslig så gav oss bara detta enda barn. Nu inser jag att det var ett för mycket. Att det var en förbannelse vi fick. Har du del i? Lita på dig. En karl står i sitt ord.